Idag så tänker jag så här att jag ska stanna inför något som har varit svårt att sätta ämnet på. Möjligen sanningen hjälper mot otro. Texterna som vi ska titta närmare på är väldigt till större delen hämtar ur det material där både Jesus och efterföljande beskriver tiden som förelöper Jesu andra tillkommelse. Det här har ju varit ett signum i den här talarstolen och i den här typen av väckelserörelser att man ofta återkommer till det, inte då så sällan med att peka på allvaret i tiden. och så. Det, det ligger där som en matta. Men jag tänkte ändå titta lite närmare i den här typen av textmaterial för att faktiskt söka hur orienterar vi oss i en tid när man skulle kunna säga bara vem i hela världen kan man lita på. Det är budskap åt olika håll, och förmedlingen av nyheter ofta motstridiga, sköljer över oss. Påstående och Media pumpar det ena skrämmande reportaget efter det andra. Eh, när det kommer en ny virusvariant nu, ja då heter den ett trehövdat monster. Du får ju nästan återvända in i Uppenbarelseboken för att hitta den typen av beskrivningar. Alltså vi är i ett informativt väldigt märkligt läge, och det går blixtsnabbt. Sociala mediekanaler skapar bubblor där man hämtar egentligen den information. man önskar. Fake news, alternativa sanningar, självuppnämnda experter... på alla möjliga områden. Och det här riskerar för väldigt många att sätta tonen i den inre världen. Det blir oro och rädsla. Det blir konsekvensen av det här. Och här visar Bibeln, då, mitt i det här textmaterialet, så visar Bibeln en väg att bevara trygghet och lugn. Och den vägen kan sammanfattas med ett enda ord – sanningen. Sanningen ska göra er fria. Jesus talar om sig själv som vägen, sanningen och livet. I Andra Timoteus 4, som vi läste här tillsammans jag kan bara upprepa från tredje versen. där, och nu beskrivs den här tiden. beskrivs Det kommer en tid och lyssna nu, då människorna inte längre vill lyssna till den sunda läraren, utan skaffar sig den ene läraren efter den andra, därför att det kliar i dem att få höra sådant som de önskar. De slår dövöra till för sanningen och vänder sig till legenderna. Men håll huvudet kallt, var beredd att slita ont, gör vad som åligger en förkunnare och fullfölj din tjänst. Det här är som det vore adresserat rakt in i en sån period. som vi just nu står i. Tidstrender pekas ju ut i bibelmaterialet. Det här är en uppenbarligen en väldigt rörig informationssituation. Där skulle evangeliet förkunnas. Ett sammanhang där objektiv sanning förnekas. De slår dövöra till för sanningen. så stora. Det är alltså mängder av lärare och information. Man skaffar sig den ena läraren efter den andra. Man loggar in och man läser. Man skaffar sig bara och göder det som kallas för filterbubblor. Man göder just sin uppfattning. Den här läraren förkastar jag för jag håller med den andra. Och så skapas det någonting. Men Timoteus, håll huvudet kallt. Det kommer en tid när ingen vill lyssna till en sunda lärare Det vill säga när objektiv sanning inte längre är självklar. Och så stod Det så att man vänder sig till legenderna och man vill höra sånt som de önskar. Det är som en beskrivning av vår tid, där rykten och sånt som möjligen bär sanningens anspråk, men inte på något sätt går att verifiera blir väldigt viktigt. En tid är det så att det är den tiden av fake news och, och när objektiva fakta får stå tillbaka. Och filterbubbla i mängder, filterbubblor i mängder. Är det den som skulle känneteckna den här tiden? Du ska veta det. Unge förkunnare Timotius. Det kommer en tid när det blir så här, men du ska hålla huvudet kallt. I samma sammanhang, Andra timoteo så pekas det på samma sätt ut om de sista dagarna, tredje kapitlets första vers. Det ska du veta att i de sista dagarna blir tiden svår. Då kommer människorna att tänka bara på sig själva och på pengar. Och så fortsätter Lite längre ner De älskar njutningar mer än Gud. De bär fromheten som en mask, men vill inte veta av dess kraft. Håll dig borta från dem. Det vill säga det skulle vara njutningscentrerat. Det var uppenbart så. De älskar njutningar mer än Gud. Det kanske inte är en tillfällighet att vi har fått en ny benämning, en ny business, upplevelseindustri. Är det någonting som passar perfekt in i vår tid så är det väl just detta. Det är också så att det står de ska tänka bara på sig själva och på pengar. De ska älska njutningar, det vill säga materialismen och egoismen. Tänka på sig själv och tänka på pengar. Det skulle prägla. Och samtidigt så skulle man vända ryggen till objektiva fakta. Ett skrämmande nyhetsflöde tar Jesus upp i Markus från kapitel 13. Där säger Jesus att många ska komma och lyssna nu under mitt namn. Alltså låna Jesu auktoritet. Och så ska de säga det är jag, och de ska bedra många. Och när ni får höra stridslarm och krigsrykten, låt då inte skrämma er. Det här återkommer. När den här situationen dyker upp, var inte så lätt förflyttad så att du hela tiden blir en vindflöjer bland dessa. Den tid som Jesus pekar ut, som ligger precis före hans återkomst Den ska präglas av rykten, snabb och skrämmande nyhetsförmedling. Ungefär det här. Ni vet den berättelsen om pojken som vaktar sina får och ropar in mot byn gång på gång vargen kommer. och Hela byn mobiliserar och ut för att rädda honom, och så skrattar han. Jag bara skojar. Och Själva storyn, sensmoralen, är ju att när vargen väl kommer då ropar han och ingen bryr sig. Ungefär så ser den här tiden ut. Jag kan ta in en parentes bara för någon och en halv vecka så såg vi en varg här bort i upplandskogarna. Nu ute och körde precis framför bilen så här. Och då kanske jag begrepp när man ser den där eh, bästen för det var det verkligen mitt framför bilen så här, den går över gatan eller vägen. Då tänker man, man har ingen lust att öppna dörrarna. Då begriper jag vad den där historien är. Har man ropat att vargen kommer och så blir man inte hjälpt. När det väl är dags. Det är så här, när vi är i det här så sysslar vi också med verkliga, verkliga ting som är allvarliga. Vargen kommer, nu är det si, nu är det så, nu har det blivit någonting i Sydafrika. Nu är det krig där. och Nu gäller det att vara livrädd, och nu kommer det energipriserna att skena. Så här ser det ju ut. Hörr, ni, ta det lite lugnt, säger Jesus. Låt det inte skrämma er. Det här kommer även att prägla det här situationen, den kristna världen. Det kommer att poppa upp den ene efter den andra som försöker låna Jesu auktoritet och säga att nu blir det så här. Kanske till och med så säger Herren, eller med profetisk ambition. Peka ut saker och ting. Hör ni peka Håll huvudet kallt, säger Bibeln. Det här kommer att vara någonting som präglar. Det är inget allvarligt i sig. Det viktiga är att troende människor förhåller sig till sanningen. Låt då inte skrämma er. Det är alltså vad Bibeln säger när det, hur vi ska förhålla oss och bemöta tider av oro, eller påstådda saker. Bibeln är väldigt krass. Hur vet man att någon är profet? Jo, självklart att man kollar upp. Blev det som han eller hon sa? Hur vet man att någon har med Gud att göra och be för sjuka? Hur vet man att det är? Jo, genom att det funkar. förstås. Människor blir friska. Och så här skulle vi kunna fortsätta. så Hur vet vi att någon har kunskapens ord att förmedla? Jo, därför att det är någon som gör, säger någonting som uppenbart är sant som objektivt går att verifiera. och bekräfta. Det är här, När Bibeln talar om den kristna den andliga världen, så talas det aldrig om att det är något overifierbart. och lätt flummigt. Tvärsom Det tas alltid ner. Låt inte skrämma er. Ta det lugnt. Många kommer att säga att jag har med Jesus att göra, men ta det lugnt. Hörrni. Det är någonting helt annat. Stanna vid sanningen. Låt inte skrämma er. Och jag bara tänkte ta med Nu Nu vänder vi på den här köttingen. Hur förhåller man sig då- i en sån här tid? Jo. Bibeln pekar ut behovet av goda råd, att skaffa goda rådgivare. Positiva, initierade informationskanaler. Orsboksboken 18 och 13 säger så här... Att svara innan man lyssnat är en dårskap och en skam. Det vill säga Att börja och bilda sig en uppfattning utan att ha lyssnat är en, en skam. En engelsk översättning säger what a shame, yes how stupid, to decide before knowing the facts. Det vill säga, Samla fakta först. Levande Bibeln på svenska säger så här, den som svarar innan han överhuvudtaget har hört något visar hur dum han är. Det vill säga, ta det, Hämta in råd. Sitt inte hemma på kammaren och bilda dig uppfattningar. Sanningen finns alltid i gemenskap där man är ödmjuk inför vad andra säger. Självklart ska det bekräftas och, korrigeras och verifieras. Saltaren 32 är inne på samma ämne, men då handlar det om Herrens råd. In i en situation. Jag vill ge dig insikt, säger åttonde versen i psalm 32 och lära dig den väg du ska gå. Jag vill ge dig råd, min blick ska följa dig. Jag vill ge dig råd. Jag vill vara din rådgivare. Det, vill säga, det finns situationer där man behöver lyssna in Ordspråkboken 15 och det är vers 22-23 säger så här: Utan överläggning går en plan om intet. Med många rådgivare lyckas den. Glad blir den som kan ge svar. Vad bättre är en ord? Vad är bättre, menar jag, en ord i rättan tid? skaffa dig när du är i en situation där du väldigt lätt blir orolig. Isolera inte dig, utan Sök dig till människor du vet brukar röra sig med sanningen. Det viktiga ord. Snickra inte ihop någonting bestämd uppfattning. Vid sidan om, oavsett vilket ämne det är. Den här tiden när man skaffar sig den ena läraren efter den andra När man påstår saker. Man vänder påstår ryggen mot sanningen och vänder sig till legenderna. Det är ganska märkligt att vi har kommit in i en sån tidsepok och period då är det viktigt att den som tror faktiskt lyssnar på fakta. Det står så här i Ordspråksboken 12 och 15. Dåren tycker sig handla rätt. Klok är den som lyssnar på råd. Det är alltså Guds ord som säger det här, Det är alltså inte sensationella saker. som vi i första hand ska vara ute efter. Självklart tror vi på det mirakulösa, men vi vill inte bidra till det spektakulära. Det är viktigt att trons människor skiljer på Tron på mirakel och under och kan skilja det från det spektakulära, det som påtvingas. Om du inte tycker som jag då är det något fel på dig. Var försiktig där. Vi söker... Vi riskerar ju alla att bli lite självuppnämnda experter utan kunskap men med väldigt bestämda uppfattningar. Använd såna här gamla hedliga saker som källkritik. Lyssnande och sanningssökande. Det tillhör tron. Var, var klok, lyssna på råd, lyssna in andra med respekt. Ordspråksboken 24, är mycket bibelord i 24 och därifrån vers 6. Utan överläggning kan du inte föra krig. Med många rådgivare vinner du seger. Så säger Bibeln 2000. I, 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 I en engelsk översättning så hör det så här. If you have lots of good advice, you will win. Dra inte ut i krig utan att vara förberedd. Ju fler rådgivare man har, ju närmare är segern. Det är alltså viktigt. Det är tillsammans med, säger Bibeln, alla de heliga som vi förmår att fatta de olika dimensionerna i tron. Det vill säga, det är tillsammans, i ett församlingssammanhang. Teologi och kristen lära, kristen uppfattning det kan du inte i praktiken sitta ensam på kammaren och forska. Utan Det kan endast utvinnas, de sanningarna i gemenskap där vi är med och kompletterar varandra med olika gåvor, olika insikter, olika andliga Gåvor. Så fungerar det. Så var det även på det första, det gamla testamentets tid. Man skaffade sig en realistisk bild. Det var så faktiskt Herren sa till Mose när man skulle inta framtidslandet. Gud hade ju lovat att föra folket från slaveriets Egypten och in i löfteslandet. Men fjärde Mosebok 13 säger så här. Och det Herren som talar då. Jag läser från andra versen. Då står det så här. Herren talade till Mose. Lägg märke till att det är Herren nu. Skicka några män att utforska Kanan, det land som jag ska ge åt israeliterna. Ni ska skicka en från varje fädernesstam. Alla ska vara hövdingar. Man skickar alltså folk att kartlägga. Man gör en utredning. Det låter ju otroligt byråkratiskt. Om det nu hade varit någon råd, som hade sökt, men det är faktiskt Herren själv som säger det. Och sen när Mose vänder sig till folket så säger han och han ger ett utredningsdirektiv. De ska kolla efter vad det är för ett land, om det är starkt eller svagt, om det är få eller många som bor där. Bor de bra eller dåligt? Är det befästa städer eller inte? Är det bördigt eller kargt? Finns det träd eller inte? Ta med någonting, ta med lite exempel från det här landet så vi får se att ni talar sanning. Det vill säga när löfteslandet, när trons folk intar det Gud har lovat då använder man också det här redskapet att faktiskt tillsätta en utredning. Varför? Jo, därför att råd får råd hur man ska göra. Det vill säga, det är de många som möter det här. Det är inte, låt mig slå fast det, det är inte otro att skaffa fakta. Kristen tro, för att följa Jesus, är aldrig hotat av sanningen. Tvärtom. Jesus ÄR ju sanningen. Och Det är inte bara sanningen om sig själv eller sanningen om om kristna eller om kyrkan. Jesus är ALL sanningskälla. Du kan inte studera något utan att det har sitt ursprung i Jesus. Vilken disciplin du än ger dig in i så har du sitt ursprung i honom. som skapade allting. Allt är skapat av honom och till honom. Allt tillhör honom. Det vill säga, sanningen som sådan har med själva kärnan i tron att göra. Vänd dig till sanningen, Vänd dig inte bort, ägna dig åt legender. Bibeln nämner också att vara noggrann med ditt val av relationer. Man kompletterar varann. Vi påverkas av dem vi är tillsammans med. Koppla till några som du vet drar åt rätt håll. Varje gemenskap har sina värderingar. sin kultur och så. Var noggrann där. Stämmer det med ditt eget hjärta? Första Korintierbrevet 15.33. Låt inte bedra er. Av dåligt sällskap blir den bäste snart förstörd. Och omvänt, det står inte så, men omvänt, av bra, bra sällskap så blir vilken ynkrygg som helst riktigt bra till slut. Det tycker jag, jag kan vara ett vittnesbörd om. Så fungerar det. Slå dig ihop med bra folk, så lär du dig en hel del. och till slut så har du formats. Men se till att du inte dras ner. Ordsboken 13 och 20. Den som vistas bland kloka blir klok. Den som umgås med dårar går det illa. Det här är Guds ord, gott folk. Det, är så det, är. det säga, Skaffa dig människor runt dig. Gå till gemenskaper där du får sanningen. Oro, då, är naturligt. Om du inte blir orolig med allt detta som trycks på. i tider där det poppar sanningar åt alla håll, sanningar med litet s... Ja, det är ju nästan omöjligt utan att man berörs. Då är själva ska vi säga, medlet, förhållningssättet Det är vänd dig till sanningen, vänd dig till Jesus. Men gör det på ett sådant sätt så att du också tar med sanning i vidare begrepp. Psalm 43 och 5 säger så här. Varför är du tyngd av sorg, min själ, och full av oro? Sätt ditt hopp till Gud. Jag ska återfå tacka honom, min räddare och min Gud. Varför är du så orolig? Det det kanske någon av skulle kunna stämma in. Jag kan det ganska ofta. Varför är du så tyngd av sorg, min själ, och full av oro? Det är inte rationellt. Det går liksom inte att säga sluta vara orolig. Någonting har hänt någonting är i mitt personliga liv eller i det gemensamma. Någonting som händer i Någonting Det är klart att vi blir oroliga. Vad gör man då? Jo, sätt ditt hopp till Gud. När du får höra de här den här nyhetsförmedlingen om krig och allt vad det var Ja, men håll huvudet kallt. Ta det lugnt, för Gud har allting under kontroll. Jesus själv säger så i Johannes 8, och därifrån den 31 och 32 versen han vänder sig till de judar som tror på honom och säger så här, Om ni förblir i mitt ord är ni verkligen mina lärjungar? Så 32 versen. Ni ska lära känna sanningen, och sanningen ska göra er fria. Sanningen ska göra dig fri från din oro, från din bundenhet från det som gör att du har tappat hoppet på framtiden. Sanningen ska göra er fria. Bibeln talar om församlingens och sanningens pelare och grundfäste. I den här salen så ska det inte vara en massa vilda spekulationer och stoltheter åt alla håll. För Detta är sanningens pelare och grundfäste. Och själva fästet är naturligtvis Kristus själv, evangeliets sanning men det ligger i vidare begrepp också. Så du som finns i ditt yrkesliv att söka sanningen. Kämpa på! Våga stå upp för det som är riktigt och rätt. För människor blir befriade från bundenhet, blir befriade från rädsla. Och sanningen gör dig också fri från synd. Sanningen om oss själva, sanningen om det sammanhang vi lever i sanningen om den tid vi lever i. Nu ska vi be tillsammans, precis som vi brukar göra. Det här bibelordet det kom till mig på ett sånt sätt så att jag tänkte det här måste jag bara dela. Sanningen ska göra er fria. Sanningen befriar er från oron. Sanningen löser. Du som har tryckts tillbaka utav den tid vi lever i där alla tjoar åt alla håll. Det är vem som helst poppar upp som expert med anspråk som gör att du, om du inte tror som mig så då är det nog fel på dig. I en sån tid så skulle jag vilja att den här platsen upprättas. Det här är sanningens pelare och grundfäste. Det är Guds församling. Sanningen är att Herren kan hjälpa dig i varje situation. Sanningen är att du behöver inte vara orolig. Herren har allt i sina händer. Vad som än stormar emot det här, vad som än hotar och är hotfullt både för dig personligen och i övrigt, Herren har det under kontroll. Sanningen ska göra dig fri. Vi brukar ju som sagt var, ge möjlighet för dig som önskar personlig förbön. Om du sitter på läktaren eller här nere, ingen iakttar de andra, men vi är i bön. Och så frågar jag dig, Du som önskar personlig förbön, räck din hand, så ska vi be tillsammans. Vi ska be för er nu. Gud välsigne ner. Gud välsigne er alla. Han som är sanningen är här. Gud välsigne er, alla ni som räcker händerna. Både på och här nere. Herren är här. Tack, Jesus, för att du är väg, du är sanning och du är liv. Herre, Tack att du har för oss banat en väg också i tider när allting gungar. På det personliga planet eller i samhället. i övrigt. Tack Herre för att vi får tillhöra en gemenskap där sanningen har sitt fäste. Tack Jesus för att du nu hjälper alla dem som med handuppräckningen söker dig. Tack för att du hör våra böner. Du griper in på ett sådant sätt att det konkret kan verifieras och iakttas. Tack Jesus för att du hör bön. Amen.